Hej på er och välkomna till en ny minispökjakt. Som ni ser kanske i bakgrunden, vi befinner oss på Markvägen i Sundom igen. Och det blev ju väldigt omtyckt och populärt senast vi gjorde en liten minispökjakt här längs den här vägen, och många har önskat att vi ska ta oss ut hit igen och testa. Så ikväll är vi här igen. Jag kan ju varna om att det är längs en väg så det löper trafik, och jag har förberett mig lite. Det är också ganska myggigt här ikväll, så att vi får se hur det går. Innan vi kör igång så kan jag passa på att inflika att vi rekommenderar att ni ser, vad ska vi kalla det, för del 1 eller förra spökjakten härifrån, från den här vägen, så får ni lite mer info om vad folk har upplevt här. Men kort sagt så har det ju varit en del varsel och sånt, och man har sett skepnader och tydliga gestalter och sånt. Det är ju några tusentals år sedan det slog ner en jättestor meteorit här bakom oss. Och det sägs ju att sådana händelser lösgör enorma mängder energi, och vår teori är ju med det här nu då att meteoritnedslaget har lösgjort liksom sådana energier och satt sig i berggrunden här omkring i det här området som på något sätt kan alstra till och med en portal på platsen, eller att det kan vara den typen av energi som har startat det här att folk upplever väldigt mycket varsel och sånt på den här platsen. Ja, alltså det är ju en möjlig teori som vi har funderat på. Vi vet ju inte, men det är ju väldigt märkligt varför folk har upplevt så mycket just längs den här vägen. Så vi ska väl försöka ta reda på lite ikväll vad som finns här och se om vi kan få lite mer svar. Jag tycker att vi kör igång på direkten med en liten första session. Nu har jag satt mig högst uppe på Öjberget, som den här bergåsen kallas. Jag sitter för att, ni som vet så jag är lite svag i ryggen fortfarande, så jag väljer att göra mina sessioner sittandes om det finns möjlighet. Jag sitter här med en EMF i handen, ni får hålla koll på den här. Jag tänker att vi börjar en session här högst uppe på den här parkeringen. Vi fick ju ganska intressant kommunikation i slutet på den förra utredningen som vi avslutade precis just här. Så jag tänker att vi börjar här och arbetar oss vidare neråt mot solvsidan, som sägs vara väldigt spännande, den delen också. Om det är något som låter så är det jag som går i gruset nu. Så det är inget paranormalt om ni hör grus. Jag sitter med en diktafon i handen också. Jag tänker att vi kör en kort diktafonsession här och ser om någonting vill kommunicera med oss. Som sagt, det är den årstiden när det är väldigt ljusa nätter. Det är ganska sent men ändå väldigt ljust ute. Jag kör igång så ser vi om vi får någonting på den här, som sagt, myggigt. Jag håller också i en EMF, så vi ska se om vi kan få någonting på dem den här gången också. Har vi någon med oss här högst uppe på Öjberget? Kan du berätta om det har hänt någonting på den här platsen? Vad beror det på att väldigt många har upplevt varsel längs den här vägsträckan? Jag tänker att vi pausar redan där och lyssnar om det har fastnat någonting. Så vi ska se om vi kan få någonting på dem den här gången också. Har vi någon med oss här högst uppe på Öjberget? Kan du berätta om det har hänt någonting på den här platsen? Vad beror det på att väldigt många har upplevt varsel
varsel längs den här vägsträckan. Ja, där tog klippet slut och trafik löper längs vägen. Jag hörde ingenting så där spontant. Vi kanske kan testa lite senare också. Har ni sett någonting på EMF-mätaren? Jag har inte hållit koll på den. Vi kan ju säga så här att om det finns någon här med oss den här gången så kom fram till mätarna som vi håller i våra händer och rör vid dem. Så kommer vi veta att ni är här även nu. Vi fick mycket kontakt med er senast. Finns det någon här längs den här vägsträckan som vill visa sig ikväll? Kom fram till den här mätaren och rör i den. Den är helt ofarlig. Kom fram till mig eller till Jonas. Vi vill inget illa. Vi vill bara prata med er. Kan någon energi påverka oss så att vi får känna eller uppleva någonting längs den här vägsträckan? Om jag testar att gå lite hitåt. Kan du komma och röra i mätaren nu? Så vet vi att ni är här och vill kommunicera med oss. Ja, det verkar ganska lugnt på mätarna just nu. Så jag tänker att vi kanske testar ett annat verktyg. Så kan vi göra. Innan vi åker vidare till andra delen av Markvägen så tänkte jag testa en kort öppen spiritbox-session här på parkeringen och se om vi får igenom någonting på den. Så jag klickar igång helt enkelt och ställer lite frågor. Finns någon här? Konstigt ljud bara. Jag sitter här med en... Någon av er som vi pratade med senast, kan ni säga hej? Bara konstiga ljud. Finns någon? Nu sa någon någonting. Det lät kanske som en flicka eller kvinna. Vem pratade vi senast med när vi var här? Vill du berätta någonting om den här platsen? En mans röst, tror jag. Det lät som ett barn. Vill du berätta någonting om den här platsen? Ja. Var det ett ja? Jag tror det. Berätta någonting. Varför är den här platsen hemsökt? Vad har stannat kvar? Ge oss en ledtråd. Kan du... Nu var det någonting. En kvinna kanske. Kan du skrika ut ditt namn? Kan du säga var du är just nu? Nu låter det som att det kan komma trafik längs vägen också. Varför är du kvar här? Kommer lite trafik nu emellanåt. Har du bott här? Är det
någonting speciellt med den här vägen. Var det ett ja igen kanske? Vet du varför så många har upplevt varsel här? Vill ni prata med oss ikväll? Väldigt lugnt på min EMF, tycker jag. Finns det någonting ni vill säga åt oss så är det er chans nu. Känner ni till något om det här meteoritnedslaget? Ett svar, tror jag. Ja, jag vet inte riktigt vad det var. En kvinnoröst, tror jag. En man, Igen. lät det som. Intressant. Är det så att det finns en portal här? En slags andeportal? Ande, sa den ande? Jag vet faktiskt inte, jag hörde inte riktigt. Sa du hej? Eller sa du... Ganska intressanta svar, tycker jag. Har det här meteoritnedslaget någonting med hemsökelserna att göra? Har det öppnats en portal? Svar igen. Ja, vi får analysera det där sen. Vart vill ni att vi åker? Kan ni säga om ni vill att vi kommer till någon speciell plats längs vägen? Ja, jag stänger av här. Följ gärna med oss eller kommunicera med oss längs vägen. Tack för era svar. Ja. Intressant. Alltså vi fick ju här nu mot slutet, tycker jag, svar på våra frågor, men vi får analysera dem. De var lite svåra att tyda så här ute i luften. Ja. Men inspelningen är nog tydligare. Och vad hör du? Kommentera jättegärna. Ja, intressant ändå att det kom igenom ganska många svar. Vi får analysera dem hemma som sagt och se vad vi får fram. Men jag tänker väl att vi åker vidare längs vägen till en ny plats. Så där, nu sitter jag på en annan plats längs, det som vi tror var den ursprungliga markvägen. Markvägen gick ju lite annorlunda än hur den går idag. Vi kan sätta in en bild. Det gula strecket är det som var den ursprungliga markvägen, och jag kan också markera att vi borde befinna oss ungefär här just nu. Och som ni ser, bakom mig här så har vi hittat en lämning i naturen som vi antar att kan vara tillräckligt bred för att kanske vara en del av det som en gång i tiden var markvägen. Så här ser det ut åt det andra hållet. Ja, lite mera igenvuxet ditåt, men som sagt, det är en mycket gammal väg och just nu befinner vi oss på en tvärgående sån här skogsväg som antagligen bara löper ut till någons skogsmark. Ja, alltså vi är ju inte helt säkra på att det här är rätt ställe, att det här är gamla markvägen, men det är ju en stark teori i alla fall, i och med att det ser ut som att det är så öppet här. Ja, det går en liten stig här idag och man kan tänka sig, vi försöker föreställa oss att markvägen kan ha gått här i den här öppningen. Så jag tänker, jag har förberett med en liten STS-metod här. Vi har också placerat en PRS på marken här. Jag ska komma och lägga
igång den. Sådär. Så ser vi om den kan ge någon form av utslag här på den här platsen, om det på något sätt vandrar energier längs den här platsen ännu idag. Men jag kör igång helt enkelt med en Estes-metod och Sandra får ställa lite frågor och så ser vi vad vi får. Som sagt, det är inte så här kallt utomhus utan jag tar lite skydd mot myggen med den här utstyrseln. Men som sagt, vi kör igång. Jag ska sätta igång den här så lägger jag på mig hörlurar och jag ska ställa lite ljusare bild här också innan vi kör igång. Ska se. Så där kanske. Sådär, jag är igång. Jag står här bakom jag borde kameran. Ha en EMF här också i fickan. Är det sant att gamla markvägen gick just här? Kan någon bekräfta det? Gick. Det var ju det jag sa. Okej, tack för ditt Huvud. Huvud. Vad menar du med huvud? Jag måste bara berätta att jag blir direkt jätteyr här. Okej, intressant. Yrsel är ju något vi har känt av under många utredningar. Är det någon som påverkar Jonas och orsakar den här yrseln? Det som var. Vad har varit? Pratar du om gångna tider? Jag ska flytta mig hit. Det knakar lite när jag går över grenar här. Vad har varit? Menar du gamla markvägen? Här. Här? Ja, precis. Jo. Ja, vi misstänker ju att gamla markvägen gick här. Finns det någon fler Riktigt. Ja, det var riktigt. Jag tänkte just fråga dig att finns det någon fler som vill bekräfta det? Men tack för svaret. Vem är det jag pratar med? Kan du säga ditt namn? Folke. Folke. Okej. Är ni fler här? Hur många är ni här? Med mig. Vem är med dig? Positiv. Positiv. Vem är positiv? Eller vad menar du med det? Någon? Så Nu. Någon är positiv. Kanske. Du som är här med oss, kan du gå fram till den där mätaren? Sydän. Sydän. Hjärta. På finska. Vem är det som pratar finska? Jag tänkte just fråga om någon kan gå fram och röra vid den där mätaren på marken. Om ni rör vid den där... Hej. Om du rör vid den där antennen så kommer den att lysa upp och låta och då vet vi att du är bredvid Jonas. Kan du ställa dig bredvid honom? Har du någonting du vill berätta åt oss? God dag. God dag. Är det en ny person jag pratar med? Så det är så mycket mygg här. Nu måste jag bara inflika.
Det är svårt att hålla still händerna. Har du bott här i Sundom? Bott? Oh, bott? Nej. Nej, okej. Kanske ni är flera som... Hej! 2 människor sa hej. Ja, jag misstänker att det är flera här. Tack för era svar, alltså väldigt intressant att det kommer riktiga svar. Eller passande svar. Kallt. Är det kallt? Kan du berätta någonting om ditt liv? Det var jag. Vad menar du med det? Det var du. Vad menar du med att det var jag? En obehaglig röst. Yllätys. Yllätys. Okej. Överraskning på finska. Ska du överraska oss med någonting ikväll? Är det det du menar? Kommer vi att bli överraskade? Jag har ett svar, sa någon jättetydligt. Wow, jag har ett svar. Okej. Säg ditt svar. Jättegärna, säg det. Jag vill veta vad ditt svar är. Tio 10. människor. Är det okej? Oj, nu får jag till någonting. Alltså, Jag hann inte med. spännande. 10 människor. Menar du att det är 10 människor här just nu med oss? Är det 10 energier här? Du får jättegärna. Krock. Krock. Bil, sa någon. Pratar du, Det känns ju logiskt. pratar du om en krock som har hänt längs den här vägen? Kanske längs den nya vägen? Johanna. Okej. Är Johanna kopplad till krocken på något sätt? Jag är här ibland. Olika människor sa det där, men det kom så tydligt. Okej. Varför har du stannat kvar här? Föräldrar. Föräldrar. Pratar du om din Spring. Ondska. Oj, nu kommer det mycket här. ondska? Alltså jag minns inte om vi fick senast vi var här ord som liksom var just ondska eller ond eller någonting. Jag tycker att jag har något minne av det, men jag är inte helt säker. Vad är den här ondskan du pratar om? Vad är det? Menar du att det finns ondska på den här platsen? Kan du gå mot oss om du är här längs vägen inne i skogen någonstans? Kan du komma gående mot oss? Så kanske vi kan höra dig. Om du gör ett högt ljud. Kan du få en kvist att knaka i skogen? Isältä. Från pappa på finska. Varför pratar du om din pappa? Eller någons pappa?
Har den här vägen haft någon speciell betydelse för er? Jag får ganska många svar men jag hinner inte med att tyda dem. Innan vi byter ställe kan ni röra vid någon av våra mätare, antingen de som vi håller i våra händer eller den på marken. Har ni så mycket energi att ni kan få någon av dem att lysa upp? Med, det där var tydligt. Kan ni göra något riktigt starkt nu innan vi åker vidare? Kan ni röra vid någon av oss så vi känner av er? Ni får tillåtelse att röra vid mig. Ta i min hand. Vänta. Okej, jag väntar. Eller kan du röra vid Jonas? Få honom att känna av dig på något sätt. Vilket ljus som kommer här. Ja. Shit. Jag bad ju om att Jonas skulle Jag få ryser, känna det här av har dig. jag aldrig varit med om. Så spännande. Är det du som påverkar Jonas? Vad jag ryser. Alltså varifrån kommer det här ljuset? Jag blundar. Alltså riktigt intressant. Jättekonstigt. Alltså jag tror att jag tar och avbryter här. Jag ska säga till Jonas, eller peta i honom. Alltså vad var det för ljus du såg? Jag bad dem att göra någonting så de skulle känna av dig. Alltså ett jättekonstigt ljus. Precis som att ett sken som kom liksom. Är jättesvårt att förklara. Alltså jag blundade men det var som att jag fick ett sken som kom här. Som precis som att jag skulle ha sett det genom de här ögonskydden eller de här ögonbindeln fast jag inte hade öppna ögon. Det var jättekonstigt. Och Men så wow. Rysningar. Det där har jag aldrig upplevt. Alltså jag bad ju dem att göra någonting så att du skulle liksom känna av dem. Har vi fått någonting på EMF:en? Nej, inte vad jag har sett. Okay. Och inte på PRS:en heller. Men alltså det kändes som det kom jättemycket svar. Lite sådär halvotydligt många gånger. Men alltså många av svaren passade in på frågorna. Okej. Och jag frågade ju om markvägen har liksom gått här. Och då svarade du en gång riktigt. Eller de svarade riktigt. Alltså det kändes, jag fick, det här är ju lite flummigt och svårt att svara definitivt på. Men jag fick en känsla av att det var väldigt många energier som samtidigt ville göra sig hörda i det här. Det var kanske det som gjorde att det blev lite distrahering för mig. Det var lite svårt att tyda allting. Det kändes som väldigt många energier helt enkelt. Men jag tror att vi förflyttar oss till en sista plats innan vi avslutar den här utredningen. Vi har förflyttat oss lite närmare meteoritnedslaget. Här bakom mig så finns faktiskt en skylt också där det visar vad det här meteoritnedslaget var, eller är. Det är ju åkermark idag. Och jag tänkte att jag kör en till kort spiritbox här, en öppen spiritbox och ser om vi kan få någonting här också. Jag kan ju visa också innan du kör igång att nu befinner vi oss precis i slutet av markvägen på solvsidan på i nedre ändan. Jag kan försöka svänga på kameran så här också. Här ser ni uppåt mot Öjberget därifrån vi kommer. Här är en korsning också. Jag tror att den här vägen heter något annat idag.
men att gamla markvägen borde ha gått här också. Ja, om jag inte den har löpte ut fel. här, men från den här korsningen ner hit där vi står så har vägen ett annat namn. Men det som ni ser som löper upp mot horisonten så är markvägen, och den gick här precis längs ner hitåt. Ja, men jag kör igång. Jag kanske måste vifta runt mig lite ibland eftersom det som sagt är fullt av mygg. Men jag kör igång spiritboxen. Jag står med en EMF i handen också, så får jag någonting på den så ska jag försöka visa det. Finns det någon med oss här längs vägen? Det kanske var någonting svagt. Kan du bekräfta att du sa någonting? Jag ska ta och lägga igång PRSen. Du får jättegärna gå fram till den där apparaten på marken. Kan du röra vid den? Var det ett jo kanske? Riktigt svagt. Är du nära mig? Ja, men jag testar att gå lite här längs vägen. Var det kanske någon som sa eller någonting sånt? Hur nära mig är du nu? Ett märkligt ljud. Är det en man eller kvinna? Har du följt med oss hit från platsen vi var vid alldeles nyss? Alltså det låter som svaga röster ibland, men de låter väldigt långt borta. Nu igen, någonting väldigt svagt. Har du någonting du vill säga åt oss innan vi åker hem? Har du visat dig för någon längs vägen? Det var ett svar. Ja, jag får lyssna på det noggrannare sen. Vem är det som brukar visa sig längs den här vägen? Konstigt ljud. Har det hänt något hemskt längs den här vägen? Kan du gå fram till mätaren i Jonas hand och röra vid den? Vill du berätta vad du heter? Ja, små svar nu som då. Lite då och då. Kan du säga någonting riktigt tydligt? Annars stänger jag av här. Har du ännu någonting du vill berätta för oss? Tack för era svar ikväll. Nu stänger jag av. Ja, det var ju en del svar då och då.
Men de var väldigt, väldigt svaga. Alltså det lät nästan som att någon pratade på avstånd. Mm. Det var väldigt, väldigt otydligt just här. Mm. Men Ändå har vi intressant. fått, jag tänkte bara berätta, ändå har vi fått historia berättade åt oss om just den här änden av Markvägen, att det lär ha varit ganska mycket händelser här faktiskt. Ja. Så intressant att testa, men jag tänker att för att inte göra den här spökjakten allt för lång så tror jag att vi börjar plocka ihop det sent. Ja. Så det ja. syns ju inte alls som sagt nu när det är sommar, men det börjar vara rejält sent. Och vi har blivit ordentligt bitna av mygg. Men det har varit väldigt intressant. Men vi packar ihop och börjar alldeles strax bege oss hemåt. Den gamla Markvägen har i långa tider påverkat, förbryllat och ibland även skrämt förbipasserande. Berättelserna om varsel, ljud och syner sträcker sig nog långt bortom det vi numera känner till. Mystiken kring stråket över Bergåsen är påtaglig, både i folkmun och på platsen. Om platsen fungerar som någon form av andeportal eller inte fick vi kanske inget tydligt svar på. Men intressant att ännu en gång få dra i ledtrådarna man får när platsen, lite hemlighetsfullt, viskar ut sin historia. Glöm inte att tumma upp videon och prenumerera gärna på kanalen så missar du inget framöver.